Det finns en frihet världen inte känner, en trygghet som ger dem evig samtid. Var finns då denna trygghet som man söker? Man hör att människor söker överallt. Jo, vi har funnit enda platsen där man trygghet når, hos Jesus som allt förmår. Om du i mörkret går omkring och famlar och du förföljs av frukt dag och natt, om otro smärger sinnet så du tvivlar och gör dig ständigt orkeslös och matt, vänd om och ge ditt hjärta helt åt Jesus. Han löser dig ur fruktans hårda grepp och du får glad och lycklig vandra trygg till livets slut och sprida hans budskap ut. När åren flytt och livets saft skymmer, vi äger samma trygghet då som förr. Guds löftes ord så många Bibeln rymmer, det håller in till evighetens dörr. När välkomstorden från vår Herre ljuder, hans starka armar bär oss ända hem. Vad jubeln är vi samlas i vårt hemland ovan där, vi hemma.